Hej och välkomna till en ny video på min kanal. Den här genomgången handlar om reklam med fokus på hur man övertyger med hjälp av reklam. Så varför ska man lära sig om reklam? Jo, för att reklam finns ju överallt. Vi kommer liksom inte undan. Så oavsett om vi vill eller inte, så påverkas vi från reklam. Det finns en anledning varför vi tycker att vissa märken är bättre än andra. Det är för att vi har blivit matade av reklam. Och att lära sig om reklam handlar om att på något sätt ha lite kontroll över just det här. Att bli medveten om att vi påverkas och få förståelse för hur reklam arbetar. Så under den här genomgången kommer jag att prata lite om en bakgrund till reklam. Sen gå vidare in på hur man övertyger i reklam. Lite bakgrund. Om vi går långt tillbaks i tiden, då fanns det liksom affischer av papyrus. Man använde väggmålningar. Och olika symboler som var någon form av reklam att måla upp där allting började. Men sen, om vi går till 1766, så kom tryckfrihetsförordningen. Och det handlar om att man började trycka tidningsannonser, som skulle vara då informativ reklamannons. I Sverige, så har vi Sofia Gumaelius, som 1877 startade den första annonsbyrån i Sverige. Och idag, så har vi mer moderna annonser, med illustrationer slogans och att det ska vara väldigt flashigt. De här moderna reklamerna, de är ju, liksom inspiration från USA, att de ska synas från långt håll. Så att från den här lilla papyrusaffischen, eller den här, lilla väggmålningen till lysande skyltar och reklamer överallt. Det har också funnits konstnärliga affischer, att konstnärer som gjorde reklambilderna, sen så har det utvecklats allt eftersom och bli mycket enklare bilder för att budskapet ska bli tydligare. I och med industrialismen så blir det större konkurrens och då utvecklades till att fler företag gjorde mer reklam för att kunna slå ut sina konkurrenter.